Jag tycker det ser ut som en väldigt spännande dag. Helt rätt människor är här och jag som jobbar i ett fackförbund som organiserar i välfärdssektorn är ju väldigt intresserad av att se hur liksom folk från en annan sektor tänker och ser på framtiden. Ja, det är ju en fantastisk tillställning att det är så många som har tagit av sin tid för att gå på den här industridagen. Det är väl ett väldigt gott betyg just åt industrins parter, industriavtalet, och det tycker jag ju är bra med tanke på den uppgift jag har i Medlingsinstitutet. Ni är hjärtligt välkomna hit till industridagen. Industrirådet med fack och arbetsgivare sida vid sida samlar politiker, forskare och näringsliv för att diskutera förutsättningarna för Sverige att hantera utmaningar och möjligheter för industrin. Vilken fråga är viktigast ur ditt perspektiv som du ser det här? Ja, det finns två, jag skulle vilja säga två frågor. Dels att öka förståelsen för hur mycket industrin betyder. Både för sysselsättningen direkt, indirekt, också för tjänstesektorn. Och hur vi ska få näringsliv och politik och utbildningssystemet att jobba bättre tillsammans. Det jobbar bra ihop idag, men det kan bli ännu bättre. Jag är övertygad om att vi måste höja det statliga anslaget till forskning, det är det ena. Och sen så måste vi också fundera på hur vi får bättre koppling mellan näringslivet och forskningen. Och det är inte en diskussion om att man ska ha mindre grundforskning, utan det är mer att få lite mer behovsstyrd forskning. Men det kan också vara grundforskning. Men vi vet att andra länder har mer av den typen av forskning, och då får man också bättre resultat ut i produkter. Ja, vad pratar du med Leif om? Ja, vi pratar om behovet av långsiktiga spelregler. Har man de långsiktiga spelreglerna på plats, vet man hur skatter och regler kommer att utvecklas, så faller också tekniken på plats. Frågorna kom till stor del att handla om vikten av ökat samarbete mellan politiker, forskare, arbetsgivare och fackförbund. Allt för att möta den ökande internationella konkurrensen. Jag tror det viktigaste är att vi håller fokus på de här framtidsfrågorna ändå, även om vi ibland naturligtvis också pendlar tillbaka till väldigt dagsaktuella frågor. Båda sakerna finns ju där, men jag tycker det är jätteviktigt att vi fortsätter att fokusera på forskningen, utbildningen, Sveriges konkurrenskraft långsiktigt, för det är det som är huvudsaken med den här dagen. Välkommen upp Cecilia Fahlberg. Tack så mycket. Naturligtvis är forskningsfrågorna ju väldigt heta nu eftersom vi har en forskningsproposition och en innovationsstrategi till hösten. Men sen, jag tycker att det har varit viktigt, de här unga studenterna som vi fick träffa, väldigt viktiga. Anders Borgs besked på olika sätt också viktiga. Ja, så att det har varit en väldigt bra dag och en varierad dag.